God kväll och hjärtligt välkommen till TV Klagomuren, den svenska utgåvan av det tyska internet-TV Klagemauer. Världsomfattande livsmedelskoncerner som Nestlé, Danone och Unilever forskar i stora labb för att utveckla produkter som ska skapa begär i oss så att vi konsumerar mer. Genom de tre huvudkomponenterna socker, salt och fett som fungerar som lockbete för hjärnan blir äkta livsmedel omvandlade till skräpmat. Den amerikanska journalisten Michael Moss bevisar i sin bok Salt, Sugar, Fat att livsmedelsgiganterna med avsikt låter befolkningen bli överfettade bara för att höja omsättningen. Förhoppningen att koncernerna frivilligt skulle bringa nyttiga produkter på våra butikshyllor och i våra restauranger är liksom att man skulle anlita en inbrottstjuv att installera dörrlås. Effekten av livsmedelindustrins talrika självförpliktelse och gränsvärden är lika med 0. Istället för att stoppa dessa profitgiriga strateger arbetar EU med att föreskriva trädgårds- och lantbrukare användandet av enhetsutsäde. Dessa enhetsutsäden blir mer eller mindre distribuerade av samma koncerner som producerar skräpmat. Gamla och sällsynta utsäden ska i framtiden inte längre få en chans att bli tillåtna och odlingen ska bli straffbar. Vem stoppar livsmedelskoncernernas sammansvärjning när politiken till och med gynnar dem? Här har vi förbrukare frågade. Vad vi inte köper ger ingen omsättning och ingen vinst. På återseende.